Om det är någonting som jag har lärt mig på mina 25 år inom branschen personlig utveckling, självhjälpsbranschen, kalla den vad du vill, så är det där att du kan inte lära känna dig själv på den mentala nivån inom dig själv, på tankens nivå. Det är helt omöjligt. Men det var precis vad jag gjorde i början på min väg inom personlig utveckling. Så var det det som var målet i mitt sökande efter mig själv. Jag sökte efter mig själv. Jag vet inte vem jag är. Jag vet inte vem jag är. Ekar i huvudet. Och jag sökte i många personlig utvecklingsböcker om jag skulle få reda på vem jag var. Men det där är en historia i sig. Att läsa så här amerikanska, indiska självhjälpsgurus böcker. Det bara förvärrar egentligen. Man blir bara mer fylld av nya teorier, nya filosofier, nya sanningar. Den ena gurun efter den andra påstår att jag har sanningen, jag har sanningen. Och jag var ju så dum så jag trodde ju på alla hela tiden. I blind tro. Och varje vecka så hade jag en ny idé. Varje ny bok jag läste så hade jag en ny sanning. Nu vet jag vad sanningen är. Nu vet jag vem jag är. Så där höll det på i väldigt många år. Men tills jag kom till en meditationskurs för första gången och fick möta mig själv för första gången. Jag trodde att det skulle vara komplicerat, svårt, omöjligt att lära känna vem jag är egentligen. Men ja, jag hade alltså en föreställningsvärld i min hjärna om vad det skulle innebära. Så redan där hade jag en blockering som blockerade mig från att känna den jag verkligen var. Men du kan aldrig känna dig själv på tankens nivå, i det mentala, de mentala processerna, tankehistorierna om dig själv. För allt det där tillhör det förflutna. Och livet pågår inte i det förflutna. Livet pågår här just nu, i det här ögonblicket, right now. Boom. Så allting det där, alla dina värderingar, din tro, belief system, allt det där måste man lägga bakom sig för att lära känna sig själv på den djupaste nivån inom sig själv. Och hur gör man det? Jo, det gör man i meditation såklart. Buddha gav oss de här redskapen för mer än 2500 år sedan. Och de här redskapen är de vassaste redskapen som någonsin har funnits i världshistorien. Ja, sen de fanns ju innan Buddhas tid också. Men vi kopplade till Buddha för att Buddha var upplyst. Men det fanns upplysta människor före Buddha. Och det har funnits upplysta människor efter Buddha. Men det är en helt annan film. Men i alla fall, i meditationen så sätter du ner och observerar dig själv. Inte tänker om dig själv. Vad vill jag göra här i livet? Vem är jag? Vad trivs jag med att jobba med? Vad har jag för hobbies? Vad är mina åsikter? Bla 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 bla. Nada av det. Utan bara sätta dig ner och observera ditt inre. Och vad är det vi kan observera? Vi kan bara observera våra tre inre processer. Det mentala, känslorna och kroppen. Det är vad som existerar inom oss och det är det vi har att jobba med. Och när vi observerar den mentala processen, tankarna, så är vi inte våra tankar. Vi identifierar oss inte med våra tankar. För så länge vi identifierar oss med våra tankar och trosystem, belief system, koncept, tankehistorier, ja, då har vi tappat oss själva i egots värld. Egots lilla värld, där kan allt hända. Men det vi vill, det är att komma bort ifrån egots värld
ner i oss själva till de vi verkligen är som människor. Inte den vi tror att vi är, önskar att vi vore eller vill vara, utan den människa vi verkligen är. Så i meditationen observerar vi vårt inre, de mentala processerna, de känslomässiga processerna, den fysiska kroppen. Det här leder till att vi frigör oss, vi avidentifierar oss med vårt tankemönster, våra känslor. Vi avidentifierar oss med allting som vi innan trodde. Så länge du behåller ett trosystem, ett koncept, en tankehistoria, ja, då är du egots värld och snurrar. Då är du inte i sanningen med dig själv, med din själ. Då är du någon annanstans, omedveten. Egot står för omedvetenhet. Egot vill gärna få dig att tro att du är väldigt medveten och intellektuell. Jag är smart, jag vet vad jag gör, jag vet vilka mina åsikter är, jag vet vad jag gillar i livet, jag vet vad jag inte gillar i livet, bla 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 bla. Lämna det där bakom dig. Kom ner i dig själv och upptäck din inre, sanna, mänskliga natur. Den du är som människa. När du vet vad du är som människa så kan du vara vem du är. Ett tydligt tecken på att man har svårt för att upptäcka sitt inre sanna jag. Det är när man hela tiden har nya idéer. För varje vecka kommer en ny idé. Ja, men nu vet jag, nu ska jag göra det här, nu ska jag bli det här, nu ska jag satsa på det här. Och sen bara faller den idén och så kommer en ny idé och så blir du heltänd på den idén och så faller den. Det är för att du inte är i kontakt med ditt inre jag, ditt rätta sanna jag. Utan det är bara egot som håller på att spela ett spel där uppe. Men vad egot tycker är häftigt och coolt att göra. När du kommer ner i dig själv, boom! Så kommer du också veta vad du ska göra i ditt liv. Vad du ska satsa alla dina krafter på. Vad ditt enda mål i livet är. Det kommer naturligt till dig när du kommer ner bortom det mentala och jordar dig i dig själv, i din inre sanna mänskliga natur. Så meditera mera så blir du lycklig på fredag.